your hood, blev du det här? Det var en hård kamp alltså. Det är ju alla världsklass spelare, men vi hade en okej styr på det defensivt syns jag. Men i första halvlek så släpper vi in för många chanser, men vi fick styr på det i andra halvlek och deras andra mål, det är inte så mycket du kan göra när han klackar den över Ralles huvud. Ni talade ju lite om att spela kompakt eller hur, och att det var viktigt i början och sådär. Vad var det som egentligen gick snett när det blev så, när ni spelade så högt och låg så högt och det blev så öppet? Vad var det som blev fel? Vi kom i stöd allt för sent ut på vårens vänster sida, och så får han bara lov till att gå igenom hela, och det är ingen stöd. Så det, men det fick vi ändrat, så det kändes lite bättre. Om du känner av att spela EM-matcher för Island mot bra motstånd och det här, vad är den stora skillnaden egentligen? Det är samma, det går mycket hurrigare, men vi är nöjda till att ha lite is i maven i Danmark och ha lite boll. Det kan vi gott, och det visste vi också i andra halvlek. Vi spelar bra på två eller tre tidspunkter, men så är vi nöjda till att slå långa när folk vill inte ha bollen och så vidare, och så kommer vi i press, eller de kom med press, så det kändes lite tuffare. Ni ligger trea i gruppen. Vad så? Ni ligger trea i gruppen. Så. Ja, det är bra. Vi tar det. Man får se det positivt. Ja, precis.